Peg Parneviks oro inför Så mycket bättre, berättar om rädslan, väldigt känslig. Peg Parnevik är en av artisterna i hösten Så mycket bättre. Nu berättar hon om oron inför inspelningen av programmet. TV-profilen och artisten Peg Parnevik, 27, har många järn i elden. Det hela började när hon, tillsammans med sin familj, hade den omåttligt populära tv-serien Parneviks, där de bjöd över svenska kändisar som fick bo i deras lyxvilla i Miami. Idag är Peg en etablerad artist, driver podcasten Peg och Penny tillsammans med systern Penny Parnevik, 26, och i höst kommer vi få se henne i tv-rutan igen då hon är en av artisterna i året Så mycket bättre 2023. Peg Parnevik är en av deltagarna i hösten Så mycket bättre. I sommar ska Peg åka till Grågåsen och Så mycket bättre villan på Gotland för att spela in Så mycket bättre. Trots Pegs eminenta karriär var det inte självklart för henne att tacka ja, hon ville nämligen svara nej om det inte vore för hennes tarotkortlek. Jag fick samma kort 3 gånger av 60 kort. Det stod du behöver bara en liten knuff. Allt är menat. Och du behöver ta det här steget. Jag vet att du är rädd och inte känner dig förberedd men alla är redo att ta emot dig. Då tackade jag ja, säger Peg Parnevik i en intervju med Elle. Peg har tidigare berättat att hon lider av mycket prestationsångest och Så mycket bättre är ett program där man blottar sig själv väldigt mycket som människa. Men det är ingenting som Peg ser som ett hinder. Jag ser det bara som positivt. Jag är på en plats i livet där jag känner mig väldigt trygg och självsäker i vem jag är. Det är dags att ta ett steg från allt drama, allt som skrivs om ex och befs. Jag känner mig mognare. Men jag känner att folk inte känner mig på riktigt. Förhoppningsvis blir de positivt överraskade, säger hon. Peg Parnevik om oron inför Så mycket bättre. Det finns dock en sak som Peg är orolig för inför inspelning av Så mycket bättre, nämligen att hon ska gråta mycket, trots att det är ett program där många tårar fälls. Och så är jag rädd för att gråta mycket. Jag är väldigt känslig, en stor krybaby. Jag gråter verkligen fult. Det finns en scen från Parneviks när vi är med om en bilolycka och jag gråter så fult. Alltså värre än Kim Kardashian, haha, säger Peg till Elle.